Mitt namn är Robin Lundén. Och jag heter Ola Borgqvist och Vi är båda narkosläkare vid Skånes universitetssjukhus i Lund. Det här är en instruktionsfilm om hur man lägger en torakal epidural. Tekniken för den torakala epiduralen skiljer sig från den lumbala epiduralen eftersom man framför allt använder sig av den laterala approachen. Istället för att gå medialt. Anledningen till detta ser vi här i bilden. Spinalutskotten, lumbalt, har en stor öppning medialt medan spinalutskotten, torakalt ligger som takpannor på varandra och det är en mycket brantare vinkel som behövs för att komma in i medellinjen. Okej, okay, vad är indikationerna för en torakal epidural? Torakal epidural lämpar sig till nästan all form av större bukkirurgi och även vid torakotomier. Men det är även bra vid trauma och till exempel vid omfattande revbensfrakturer. Det finns fördelar med den fantastiska smärtstillning som man uppnår med en epidural Mobiliseringen blir väldigt mycket lättare. Man kan vara mycket aggressivare med att få upp patienterna och det har massvis med fördelar. Inte minst för att få igång andningen och hostning som förhoppningsvis sänker incidensen av pneumoni. Det är också opioidsparande och därmed kan man slippa mycket av de biverkningarna som annars hade uppstått av de doser med morfin som man hade behövt använda utan epidral. Det är väl etablerat i och med det så kallade ERAS-konceptet. Mm. Vad är det för kontraindikationer då? Det är de sedvanliga för att sticka i ryggen, det vill säga antikoagulantia. Och egentligen allting som kan rubba koagulationen. Just det, och här får man ju läsa på om de senaste guidelines. Vad behöver man mer tänka på? Jo, om patienten har svåra ryggbesvär sedan tidigare så är det förstås kanske en kontraindikation. Mm. Men det ska ju vara på den nivån som man ska sticka på. Och eh, lumbala ryggsmärtor är till exempel inte en kontraindikation för en torakal eda om man ska genomgå en esofagektomi. Just det. Vad behöver man mer tänka på? Lokal infektion. Mm. Ja, man ska inte sticka i ett infekterat område såklart. Även en sepsis som inte är en, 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 en under kontroll. Mm. Kateten vi lämnar kvar är ju ett främmande material och man kan ju få nedslag i det. Har du några mer saker som du tänker på? Ja, det, vissa neurologiska tillstånd kan också kontraindicera epidural. Till exempel MS då, som teoretiskt kanske kan försämras. Men det är relativa kontraindikationer och man får värdera det mot vinsterna i varje enskilt fall. En annan väldigt viktig kontraindikation är såklart också om patienten efter fullgod och grundlig information absolut inte vill. Vi tvingar ingen till att få en epidural. Just det. Okej, okay. vilken nivå ska vi välja när vi lägger en torakal epidural? Jo, det är ju så Robin, att vid höga torakala så får man en mer kaudal spridning. Den kraniella spridningen är ganska begränsad på grund av de anatomiska förutsättningarna. Man ska alltså gå in på en nivå som motsvarar den övre delen av incisionsområdet och sen så sprider sig bedövningen neråt. Just så. Och vid en lägre nivå så kan man in motsvarande mitten av incisionsområdet. Och sen så sprider det sig åt båda, åt båda hållen. Vilka nivåer ska vi då välja för olika ingrepp? Om kirurgen nu gör en torakotomi som vi ser här i bilden, så lämpar det sig kanske bäst med en epidural på nivå TH4, 5, 6 någonstans. Men om vi istället gör en esofagektomi, där man behöver då både torakal och hög buktäckning postoperativt, så lämpar sig kanske TH7, 8 eller ner till 9 till och med. Samma sak förstås för en whipple. Och vid större bukkirurgi som explorativ laparotomi eller annat, så kan man med fördel lägga in epiduralen på nivå TH8, 9 10, 11 där någonstans. 9 10 brukar bli bra. Och det är bra att ha planerat för mer än ett interstitie som ger den utbredning som man behöver. För ibland kan man behöva byta om det är stört omöjligt att komma in på den första nivån man försöker på. Om man vill ha lite vägledning innan man sticker så finns det ofta bra material att titta på. Alla patienter som kommer till oss för större bukskirurgi här i Lund har genomgått en preoperativ ct thorax för att utesluta spridning av sin malignitet eller vad de nu har råkat ut för. Och då kan man via röntgenprogrammet med ganska få knapptryck hitta en 3D-bild motsvarande den som vi har tittat på här tidigare. Då går man tillväga så här att man väljer ut CT-undersökningen, sen tittar man till vänster på miniatyrerna och väljer den stacken av bilder där det finns flest bilder eller flest antal snitt. Man väljer upp undersökningen och trycker sen på högra musknappen för att få fram den här menyn där man väljer 3D. När man då har låtit datorn arbeta en halv minut och den här 3D-rekonstruktionen är klar så trycker man på höger musknapp igen i bildfältet och då kan man välja att ta bort brits och det är bra att göra för att den stör. Sen tar det ytterligare några sekunder innan rekonstruktionen är helt färdig och då kan man rotera den och se hur det ser ut precis där man ska sticka. Då kan man till exempel få fram sådana här bilder. Just det. Och här var en patient som vi egentligen tittade på mest för att den var så skoliotisk. Men det visade sig också att här fanns ett aberrant kärl som du har målat lite blått Robin, för att man lättare ska se det. Mm. Och just det, när man ser det här kärlet så hade det ju varit lite olyckligt om man skulle lägga en hög torakal epidural och man sticker från vänster och hamnar rakt i det där kärlet. Nästa bild som vi tittar på här är en patient som genomgick en esofagektomi där kollegan hade väldigt svårt att lägga epiduralen på flera nivåer, han försökte paramediant från höger. När vi sen i efterhand tog fram CT-bilderna så ser man här att det är en liten knöl på just nivåerna paramediant höger som förstör. Här tittar vi nu istället från vänster och man ser antydan till liknande tagg men den är inte riktigt i vägen på samma sätt som den var från höger sida så att här skulle du kunna gå bra att sticka från vänster och det hade nog underlättat om man hade försökt med det från början. Röntgensystemet kan alltså ta fram en karta var det är lättast att sticka för väldigt många av våra patienter. Okej, nu ska vi gå igenom hur man går tillväga för att lägga en torakal epidural. Det första vi gör är att koppla på övervakning på patienten. EKG, blodtryck och saturationsmätare. Precis som i alla andra invasiva procedurer. Nästa steg är Positionering. Och detta är helt avgörande om man ska lyckas med sin torakala epidural. För att underlätta så har vi dem helst i sittande. Man får bäst böjning på ryggen och det är lättare att hålla vinklarna i huvudet när man ska komma in med nålen. Och som ni ser på bilden här så ska man undvika att patienten trillar för långt fram. Utan tricket är att sjunka ihop. Och jag brukar be patienterna att dra sina armbågar ner mot golvet, sänka axlarna och dra ner armbågarna så långt de kan så att ryggen öppnar upp sig. När nu patienten sitter i position så är det dags att orientera sig och räkna ut och papera fram var de olika nivåerna finns. Och då har vi ett par landmärken som vi går efter. Det ena är Vertiba prominens, det vill säga C7. Sen är det Scapulas nedre begränsning som motsvarar ungefär TH7. Och Här kan det vara bra att låta patienten röra armen så känner man var den kanten är. Sen är det såklart uh, yes linje, det vill säga mellan krista, L3, L4. Vårt vanliga landmärke för de lumbala epiduralerna. Här ser vi de här landmärkena utpapperade och märkta på en patient. Det är ju inte en helt exakt vetenskap och man vet ju heller aldrig riktigt var spetsen hamnar. Så att Det är inte jättekinkigt om den hamnar en, två nivåer fel. Det ska ligga i rätt härad. När vi väl är orienterade så är det dags att tvätta patienten och klä in i dukar enligt konstens alla regler. Hela den här proceduren kan ju vara en aning obehaglig, så det kan vara väldigt bra att sedera patienten. Ultiva, propofol eller fentanyl, alla passar lika bra. Väljer du är van vid. Nästa steg är att bedöva huden. Och ta då det lokalbedömningsmedlet som du har tänkt använda till testdosen sen. I vårt fall brukar det bli karbokain. Om man använder den intrakutana nålen så kan man lägga bedövningen så här att det blir alldeles blekt och lyfter sig lite och då får man det som kallas för orange peel sign och den här huden är momentant bedövad. Sen tar du en lite längre nål och bedövar den neråt där du har planerat att sticka. Och under tiden som bedövningen verkar så är det lite svårt att sitta stilla. Då passar det väldigt bra att man fyller slangen med lokalbedövning, för det har vi sedan nytta av när vi ska verifiera att vi har hittat epiduralrummet. Okej, nästa steg det är att sticka. Och hur väljer du var du ska gå in? Om vi tittar på bilden här nu så ser det ju fördelaktigt ut att sticka precis i överkant på spinalutskottet. Så om vi då väljer nivå t 8, 9 där någonstans. Där till exempel. Och tar överkanten på det och palperar cirka en och en halv centimeter ut från det. Just så. Och där sticker jag in min epiduralnål i det bedövade området. Jag väljer att sticka i helt flack riktning, alltså inte kraniellt eller kardalt riktat. Men lite lätt riktat in mot medellinjen. Så du sätter epiduralnålen i huden, i överkant av spinalutskottet. Just det. Och sticker då varken kraniellt eller kardalt, utan rakt in och siktar lite lätt mot medellinjen. Och när du har kommit in ett par centimeter så tar ut mandrängen och kopplar på loss of resistance sprutan som vi har fyllt med koksalt innan. Och när man ska koppla på sprutan så brukar man få välja antingen mellan en vanlig lure spruta eller en loss of resistance spruta. Och skillnaden är att loss of resistance sprutan har mindre motstånd i kolven så man ska då kunna känna loss of resistance tydligare. Men det är en smaksak vilken man väljer. Det som däremot inte är en smaksak är vad man har i sin spruta. Tidigare har man antingen kunnat välja mellan koksalt eller luft. Vi föredrar koksalt av flera skäl. Absolut. Här ser vi på bilden hur nålen är riktad, så som vi pratade om. Och en viktig detalj tycker jag är att man har ett bra tag om själva nålen och knogar mot ryggen hela tiden. För att hindra att man hoppar till och går in för långt. Vi tycker att det underlättar om man har ett kontinuerligt tryck på kolven. Man kan ju också tänka sig att man intermittent försöker att trycka men, men det blir på något sätt en bättre känsla när man har det här kontinuerliga trycket. Här ser vi den tänkta banan som vi rör oss in mot epiduralrummet. Om det är så att man går på ben på vägen in så kan man behöva rikta om sprutan en aning. Och då vandrar man stegvis upp längs med kotbågen tills man hittar epiduralrummet. Nästa steg, vilket är pudens kärna, är loss of resistance. Och den uppstår när man passerar igenom ligamentum flavum. På den här bilden ser vi hur man för in spetsen på sprutan in mot epiduralrummet. När vi har kommit in djupare och nått ligamentum flavum, då blir det helt plötsligt helt stumt i kolven. Och då vet vi att vi är nästan rätt. När nålspetsen sen passerar igenom ligamentum flavum då blir det helt plötsligt lätt att spruta ut natriumklorid och det är detta vi menar med loss of resistance. Och då har vi nått epiduralrummet och då ska vi stanna. I denna filmen ska du nu lägga en eda. Hur gör du? Här letar jag mig nu in mot epiduralrummet. Jag har ett konstant tryck på kolven och för nålen mot medellinjen. Men det verkar mest vara ben på vägen varför jag letar mig runt. Nu har jag ju CT-bilden i minne och vet att jag behöver rikta om nålen kanske lite mer kraniellt för att kunna glida in mellan kotorna. Så nu fortsätter jag i mer kraniell riktning och får ett loss of resistance där. Tydligt och sen kopplar jag av loss of resistance sprutan. För att ta fram slangen och för in den. Djupet har jag noterat på nålen. Här har jag nu fört in slangen och då backar jag ut nålen samtidigt som jag för slangen inåt. Och notera där att nästan 20 cm slang är inne i patienten så att där är en bit att backa för att hamna på rätt nivå sen. Nästa moment är att testa att slangen verkligen ligger i epiduralrummet. Och då börjar vi med det som kallas för Nu vill vi då använda oss av detta att vi fyllde slangen med vätska. Så som ni ser här i filmen så lyfter man slangen upp mot över patientens huvudnivå och då ska vätskepelaren sjunka inåt mot epiduralrummet. När man sedan tar vätske, den vätskefyllda katetern och för den neråt så ska vätskan rinna ut igen. När detta händer så är man i princip 100% säker på att slangen ligger på rätt plats. Man bekräftar också läget med ytterligare moment, till exempel en testos, och där får ni följa era lokala rutiner. Ett annat tips är att man antingen tunnelerar katetern eller klistra i huden med vävnadslim, hiss akryl eller något liknande. Om katetern ska ligga länge förväntat, som vi väldigt stor kirurgi eller den typen av kirurgi där man har ont väldigt lång tid efteråt. Yes. Finns det några akuta komplikationer som man måste ha koll på när man lägger de här? Det är väl två saker man ska ha i huvudet. Det ena är att man kan få blod i katetern. Och händer det direkt när man har nålen kvar i patienten så föreslår jag att man drar ut hela alltet och börjar om från början. Kommer blodet i slangen först när man håller på att backa katetern till sitt rätta läge efter att man har tagit ut nålen, då kan man backa lite till och hoppas att blodläckaget slutar. Och sen är man lite försiktigare när man sprutar in sin testos. En annan komplikation som man kan ha är dura punktion. Antingen när man sticker med nålen och då står det som en fontän för den är så grov. Eller så backar det i slangen, om man har pelat in den så den har hamnat intratekalt. Och får man en durapunktion på torakalnivå så lägger man lämpligast om hela katetern, det vill säga man börjar om proceduren från början på en annan nivå. Yes! Det här var vår instruktionsfilm i hur man lägger torakala epidraler. Och vi hoppas att den kan vara till nytta. Fler filmer finns på internetanestesi.se